Och det var vårt förband, ett annat band som heter Red Hot Chili Pepper. Och så det andra bandet som var Dixie Chicks. Skavlan var programledare. I alla fall är jag med i Cadillac Band sedan Elvis Trummis lämnade över bandet till mig. Och det var Elvis Presleys originaltrummis som var med i många år, och sen så tyckte han att nu är det pension med all rätta. Och så tog jag över, och sen har det vandrat många legender genom det, som ja, det har varit Sven Hedlund, Tommy Blom von Tages, Claes-Göran Hederström, Little Gerard, Lennart Grahn von Schein som var med, B.B. Cunningham som var Jerry Lewis bassist var med oss 7 års tid och spelade piano innan Lucas. James Burton, Elvis gitarrist, och Stan Perkins, Carl Perkins son, och ja, en enorm uppsjö av artister har varit med, och det har varit kul. Är det Cadillac Band hela tiden alltså? Ja, det är, man, är det, och det är Ove Pilebo från Striplers för mig ett antal år. Och Janne Lukas har varit med här, pianisten med växeln i 8 år. Och sen har vi en gammal ung man som heter Jota Thorén från gruppen Gick som är med oss och ute och sjunger sina gamla hits. Och lite Elvis och lite... Han har en låt han har tillägnat sig själv. Den heter Hey Good Looking. Underbart. Ja, snart ska han få säga någonting igen. Snart ska du få prata. Ja, det var bra det. Men jag måste till Ulf igen. Cadillac Band, är det på grund av Elvis att han gillade Cadillac så mycket? För det vet att han gjorde. Ja, det är det. Och därför att vi ofta spelar låten Cadillac. Och tillsammans med initialerna då på The Cadillac Band, det passar jäkligt bra med Elvis nya band TCB, vilket var Elvis logga. Och då slog Elvis trummis fast att det ska det heta. Och så tog han och kollade med sin fru. Jag hade tyckt hon var en utmärkt idé, och så blev det så. Men Elvis Trump, Di Fontana va? Innan dess hette det bara Di Fontana med band när vi var ute. Och då var vi ute, det var jag och Börje här, bassisten Börje Hallberg, och så hade vi Mats Persson vid Gyllene Tider var med under 2 års tid. Och Mats Olsson på piano och Alicia Helgesson som är med här ikväll var med redan från starten då också. Och ja, det var häftigt, och vi får runt här i Sverige och i Amerika, och har varit i Norge, och vi har varit i Island och lite överallt i Kanada, lite överallt. Gud vad roligt, MP var med också alltså på en sväng. Ja, jag minns, han var med under 2 års tid och bland annat var med oss i Amerika ett par gånger, och var med Elvis pianist i ett antal show, och Glendy Hardin och han var med oss, och ja, det var häftigt. Kult, riktigt kult. Vad har du för förflutet då? Det har vi inte nämnt ännu. Nej, det höll till lite grann bland dansband och började spela en blåsorkester. Och sen så hade jag bestämt mig redan då när jag spelade med Halba här, bassisten, att jag åker med skäck till Amerika och söker jobb som extra trummis för Elvisbandet. Ja, gör du det, sa han. Det tror jag vad jag vill om du får. Men jag gjorde det, och det blev min samså. Det slutade så. Så jag kom tillbaka sen och ringde till han. Nu kan du komma till Helsingborg och spela med Elvis-bandet här. Ja, jag kommer upp och tittar. Jag kommer ihåg att stod och tittade in i fönstret om det verkligen var dem. Och det var det ju. Underbart. Underbart. Helt underbart. Och där borta har vi Janne Lukas Persson. Den låten kommer du väl aldrig ifrån, eller? Nej, jag hoppas det. Det är så. Vad... växeln. Du måste berätta storyn alltså. Vilket år var det? Det var 80. Och jag kom tvåa då. Det var då samma år som Thomas Ledin vann. Men när jag fick låten ut av Lasse Holm på demo då utan text, så tyckte jag inte att det var någonting av överhuvudtaget. Men sen så gjorde ju Längstrand det här växeln här, och då växte det ju som alla vet. Underbart den, alltså den lever ju kvar och kommer göra i alla tider. Vet du hur mycket den är spelad på Spotify? Nej, ingen aning, men jag vet ju att Black Ingvars har spelat in den. Gjort en jävligt bra version utav den. Jag tror den började... Da, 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 da. Jävligt bra. Underbart. Får vi höra den ikväll? Absolut, absolut. Bra. Vad har du för överraskning ikväll, Ulf? Jag har en överraskning att jag ska be Jota Thorén göra en låt som jag vet att många älskar, som heter From a Jack to a King.
Det blir min överraskning och han vet inte riktigt om det. Undra, kan han ändå? Nej, han har tjuvrepat på toaletten här bak, hörde jag innan, va? Och så hörde han ringde till början, vad är det för tonart, vad är det för tonart? Så han har tjuvtränat. Ja, det är bra. Och då har vi han här. Hallå, du gamle indian. Underbart, det här är en av mina barndomsfavoriter. Hallå, du gamle indian med jigs. Från Uddevalla från början, va? Ja, Uddevalla Trollhättan var vi ifrån. Och du har också en sån här låt som aldrig kommer gå ur. Nej, jag får nog leva med den. Det, jag är väldigt känd för två grejer kan man säga. Dels är det Hallå du gamla indian och så att vi har haft AC/DC som powersband. Ja, det är kul. Var det Varberg var det, va? Ja, Falkenberg utanför det. Vinberg tror jag det heter. Ja. Det har gått hyfsat för de grabbarna sen. Ja, tycker du det? Ja. Jag brukar säga som så att de var superimpade utav våra grejer. För vi hade väldigt bra grejer på den tiden och så. Men, och de hade supertaskiga grejer faktiskt. Aha. Rent ut sagt. Men idag kommer de med 18 långtrådare så det är ju lite skillnad. Ja, nu slipper de göra jobbet. Men du påminner lite om Brian Jansson. Är ni släkt? Nej, det lär kepsen då i så fall. Underbart, vilket gäng vi har här på Hunnebo Live, Gammelgården, Hunnebo Strand, TCB, The Cadillac Band. Snart börjar showen. Vi ses i sommar. Yes!